Provstarter på start om 3 minuter. Start har vi om 3 minuter. Klart. Ett, två, kör! Och då är de iväg i Dalarnas hästägareförenings och Pullerts ponylopp den här kvällen. Återigen en trio där framme på distansen 16.40. Och till täten ett Valle Värsting, två Nordanåker Cesar, tre Kumlaby Tota. I den ordningen följer de bakom. Så är det ett galopp längre ner för nummer 4, Gransjöns Candy. Det gör att 5, Haley, är uppe som fjärde. Efter den här kvintetten in i den första svängen så är det en större lucka. Det är ner till nummer 7, Fideli 8, My Number One. Där bakom nummer 6, Vilde August, som är på väg in i den första svängen. Längre ner även nummer 9, Nordanåkers Egon, 10, Allgunnens Diddy. Vi hade galopp också för nummer 3, Kumlaby Tota, här i mitten av den första svängen. Långt ner 11, Johannesbergs Lovejoy. Det är kommer... Diskvalificerad häst nummer 3, Kumlaby Tota, Jonathan Öjerteg. Det är när de främsta då kommer in på upploppsrakan för första gången den här kvällen. Så är det ett utspritt fält. Vi hade ju hästar som startade längre ner på distansen 18-20. 12 Rättatas Mikedo och 13 Snodda CC som finns en bit ner. Men där framme i täten, nummer 1 är Valle Värsting som strax ska ut på slutrundan. Har fortfarande ett klart grepp om det här. 2 Nordanåkers Cesar och nummer 5 Haley följer som 2 respektive 3a. Lucka till 4, Gransjöns Candy. Diskvalificerad häst nummer 7, Fideli, Matilda Nordlander. Vi har 8, My Number One, längre ner, liksom nummer 10, Allgunnens Diddy 7, Fideli. Längre ner även 11, Johannesbergs Lovejoy. 9, Nordanåkers Egon. 12, Rattatas Mikedo följer det bakom. Det är när vi strax går ut på den sista bort till långsidan, åtminstone där framme i täten. Så jagar de längre ner i fältet. Till exempel nummer 12, Rattatas Mikedo som finns där, har framför sig nummer 13, Snoddas CC. Men de har en bra bit fram till ledande. Nummer 1, Valle Värsting, som strax är uppe för att passera 1000 meter. Då har vi klockan igång på nummer 1, Valle Värsting, som strax når 1000 meter. Vilket han gör där på tiden är 2.51,5. Har dryga längden till nummer 2, Nordanåkers Cesar. Nummer 5, Haley, har vi det bakom som tredje. Bra går nu uppe som fjärde, nummer 8, My Number One, som har god fart.
Där bakom följer även nummer 10, Algunnens Diddy, som är på väg att förbättra sina positioner. Det är nu på ägare in i den sista svängen, alltjämt där framme i täten. Nummer 1, Valle Värsting, som har dragit hela vägen. Tar upp jakten, gör 5, Hailey. Likaså där ute i tredje spår, nummer 8, My Number One, som är på gång ut i tredje spår. Liten lucka ner till nummer 10, Algunnens Diddy, galopp för Nordan Åker Cesar. Men ett Valle Värsting tar emot de som provar det bakom. Galoppera gör i slagläge nummer 10, Algunnens Diddy. Var med där bakom som fjärde, kommer tillbaka på nytt nu. Nummer 5, Hailey, finns på utsidan. 8, My Number One, kommer i tredje och galopperar. Galopp för My Number One. Fortfarande ett Valle Värsting som har tagit emot en efter en där framme och 150 meter kvar nu. Långt ut kommer nummer 10, Algunnens Diddy. Diskolserad häst nummer 4, Grönsjöns Candy, Alice Boberg. Det står och väger med 100 kvar. Ett Valle Värsting som är där invändigt. Utmanar långt ut i banan. Det gör nummer 10, Algunnens Diddy. Ett Valle Värsting, 10, Algunnens Diddy. Har kopplat ett litet övertag. Längre ut provar även nummer 8, My Number One. Kommer här den sista biten in mot mål. Domaren får avgöra med första mål, Algunnens Diddy. Ska vi ta något fotografi först då, kanske? Ja, vi gör det. Det är Saga Larsson ifrån Årgäng som har vunnit och har gjort det tillsammans med nummer 10, Algunnens Diddy. Härligt, fina fotografier med Diddy och Saga. Ska vi se om Saga vill kom upp här och prata lite grann också om Algunnens Diddy. Det har gått väldigt bra för Algunnens Diddy här och Saga under lång tid. Grattis! Tack så jättemycket. Känns det bra? Jättebra. Jag ser det på dig. Ja. Du, vad kan du berätta om den här fina ponnen? Ja, men hon är helt underbar i allting. På vilket vis? Men hon är alltid positiv och vill, ja, men hennes bästa kompis hela tiden. Hur ofta ses ni och hur mycket umgås ni? Ja, varje dag. Det är så? Ja. Det blir lite speciellt att åka ut och tävla också, kan jag tänka mig. Vad sa du? Det blir lite speciellt att åka ut och tävla med en sån kompis också. Jo, oh, det är jättekul. Och hur upplevde du loppet idag då? Hon sprang på hela tiden och ja, jättebra. Jag var lite orolig här kort före mål, för det såg ut som att det kom en liten galopp där. Jo, det blev jag med. Men det var lugnt eller? Ja. Du, vad bra det har gått här med Diddy. Hur länge har ni haft den? Lite över ett år, tror jag. Vad bra det har gått. Ja, det har gått jättebra. Har ni några planer framöver också på några starter? Ja, det är väl nu är det vila en liten stund. Och sen är det istrav och sen drar det säsongen igång igen. Men gud vad härligt. Ja, jätte. Stort, stort grattis och gott nytt år till dig och Algunnens Diddy. Tack så jättemycket. Tack. Grattis alltså till hela gänget. Familjen Larsson, Algunnens Diddy, som vinner det andra ponnyloppet här idag. Ja, de gör ju det. Från åren kommer de, Algunnens Diddy och Saga Larsson, som alldeles strax segerdefilerar. Stort, stort grattis.